Hallo, hallo. Nu kör vi, Elliot, kom. Ja, vänta lite. Säg hej och välkomna. Hej och välkommen. Elliot är lite sjuk i huvudet. Nej, jag har bara hals plus. Plus. Men... Ja. Idag tänkte vi köra det high low game. Elliot, vet du vad det är för något? Nej. Nej. Ja, men förlåt för att inte kom ut någon video på fredag. Det var för jag inte kom på någon videoidé. Så det var det bara. Eller ska vi göra någon video? Vilken tror du att det här kommer vara högre eller mindre? Vi kör bara din hand. Vi bara slår ner den där. Oj, vad gör du? Gör du det? Det var Rasmus, det var han som tog med han. Ja, exakt, så ska man göra. Nu kör vi igen. Där då, det kommer vara mindre. Jag hade rätt, jag hade rätt, jag hade högre. Va? Kuss. Va? Oh, ja. Deer Hunter. Nu då? Högre. Mindre. Ja, ja! Du hade rätt, Elliot. Uno. Det kommer vara högre. Så då trycker vi där, ja. Oh. Ja! Nu då. T-Mobile. Mindre. Nej, jag visste det. Nej. Jo. Donna Summer. Högre säkert. Va? Jaha då. Jag laddade hem ett inspelningsprogram så nu kan jag göra... Men ska vi inte göra någon video? Jo, men vi gör videon. Vi spelar det här spelet. Så filmar jag när vi spelar det. Mindre. Ja! Janet Jackson. Där. Daddy. Yes! Michael Jackson. Illuminati confirmed. Ja, det är... Yes! Där uppe nu. Uppe. Yes! Den nere ska du vara nu. Nej! Yes! Jo, då hade du rätt. Men, där uppe? Yes! Det är bara Elliot som kör. Han kan allt. Yes! vänta. Nej, där. Nej! Vad gör du? Nice, Elliot, nice. Men så är jag uppe och sen nere. Uppe, sen nere. Uppe, sen nere. Nu, vad är det nu då? Men Elliot. Nej! Men alltså, det var du som tryckte. Nej, det var du. Det var du. Va? Nej! Men Elliot, du får köra själv, för du är så duktig på det här. Okej. Uppe nere. Hela tiden. Nej! Vad gör jag? Jag glömde bort. Eller att det där är du. Du gråter hela tiden. Nej, det där... Du fick 4. Nu ska vi se på mig då. Vad jag får. Ja, jag fick inte ens en. Nu är Elliot igen. Tryckte du där uppe? Vi kör 2 gånger till. Tryckte du där uppe? Tryck där nere nu. Nej. Jo. Jag vet att det är det. Titta, uppe nere. Nej, nu hade du fel. Men så här. Ja, jag vet. Det är 2 poäng. Nu ska vi se vad jag får. Läs det där. Uppe och nere. Uppe och nere. Uppe och nere. Uppe. Ja. Okej, nu ska vi trycka ner. Ja. Oh. Om jag klarar den här får jag mer poäng. Ja. Jag vann. Nej, det får inte trycka. Va? Oh, ja. Nej, min tur. Vi kör 2 gånger till. Så stänger vi av skylten. Uppe. Ja, oh, ta det du. Haha. Nu är jag. Nej. Jag kollar den där katten är du. Jerusalem, högre. Nej, det var mindre. Men det var allt för denna video.
Säg like and subscribe. Vad betyder det? Vi gillar och prenumerera. Säg så. Jag kan inte säga. Like. Like. And. And. Subscribe. Subscribe. Så där har ni det. Och ja. Hoppas att ni tyckte videon var tråkig. För det är den säkert. Så hörs vi på fredag. Hej.